Ja, det är viktigt att man äter lite. Nu är vi på McDonald's. Kolla in här. Speciell frukost. Jag ser McDonald's skjuter. Speciella. Så nu äter vi lite frukost då. Go! Finom! Finom! Visslätt! Har vi poliser? Så ser de ut. De gör väl någon anmälan eller jag vet inte vad som är. Nej, det ska vi gärna. Ja. Kommer inte säga det, så har vi skit för det. Ja. Ja, ja. Det heter ju... Nu ska vi gå över denna bron här. Här är de båtarna vi åkte. Då har vi Margaret Island då. Margaret Island. Fina sådana här man kollar skulpturer och lejon och allt det här. Dona on right side. Dona on left side. Left side. Och badpojkarna de har lagt sina tröjor. Ser du fontänen där? Ja, där kommer fontänen då. Och det är på kvällen och sånt när det är mörkt. Så... Med olika ljus. Ljus. Plus att... Music. Music. En av vi från bron. Nu är vi snart inne på Margaret Island. Atletico centrum. Och vad sa du? Nej, de har svimning så länge upp. Ja, ja. När de var stora mästerskap. Ja. Det var EM i volleyboll, tror jag det var. Ja. Och här nere, du ser, här ni ser, där är sådana löparbanor som går runt om hela ön. Ja, vi gör samma som i Sverige. Ja, samma. Bara att de har inte koppar. Ja, men det är rätt nice. Kan man gå där... Det här TS är en tränare som fan när han ligger rätt. Kommer vi snart till fontänen. Här kan man höra sådana bilar. Väldigt fina. Det kan ju vara som sådana golfbilar. Lite lyxare varian. Och så kommer vi till Katnäs. Ja, så har vi de specialbilarna där borta. Så kan man hyra cyklar. Vad fina blommor här. Så vackert på fontänerna. Det gäller att rören är rensade. Annars går det ojämnt. Eller har den bra tryck? Man har specialcyklar där också. Till och med en sån mini. Unga. Ja, de präkar också frihjulingar. Ja. Mycket fina blommor här. Fontänen är riktigt och sprutar. Som sagt, när det är mörkt så är det olika färger med musik. Det är väl vackert. Det är musik också nu. Brukar det? Där står tema här borta. Ja. När de spelar musik så kan jag frihjul. Ja, det är grann. Sen gillar jag träden också, det är inget bark på dem. Jag vet inte om det är några ungar som hoppar upp där och de ska när de skulle ha barkbåtar. Det jag har inte bark. Nej. Ja, det är grann. Vi badar i fontänen. Det är himla fräcka sådana. Det snurrar då. Ja, det är nice. Sånt schema här. Här reparerar de stolarna och de spelar dem varje dag här så inte fullt ska gå sönder. Det är från 10 till 22 håller det. Alltså det kommer någon gång med det. Sån här service har de fan om jag inte där när de spänner solar. Här är även en liten djurpark här. På ön. Margaret Island, yes. Yes.
Vad är det för djur? Har jag gjort här? Se om vi kan få något gjort här. Ja, där är ju. Ja, men är det inte sån dovhjort? Den är prickig. Eller kronhjort eller vad fan. Jag är lite dålig på dem. Vi ska kolla här. Hej du! Kilo! Kolla! Jokobici! Han ligger en under huvudet där också. Ja, det är en bok. Det är en åsne. Nej, det är en bok. Ska en till där ligger jag med mig här också. Vi ska se. Ska vi göra detta heller? Jag vet inte vilket håll som är bäst. Gode maestro! Det här är rätt häftigt, man kan kolla på en liten djurpark som tar oss. Har ni kameror? Överbackar. Tänk vad jävla mycket pengar ni sparar för vi sliter ut våra skor här. Damm. Och tuttad. Damma damma. Ja, damma damma. Det är nog latinska. Ja. Ja, vi får undersöka vad den menas. Det är väl antingen rådjur eller jord. Ja. Här kommer sådana cyklar som folk har. Vi ser, nu kommer vi nära en hjort här, så vi ser honom. Goddå, goddå. Nu är trött. Och där. Hej, hej. Hej, hej. Liten kanin. Ja, där är en hjort där också. Remember the peacock at the zoo? Och ett påfåglar där inne. Bra som är så långt. Lugnt som följer tull. Ska vi se vad här är för något? Här är olika örnar här va? Korpar. Korpar. I andra buren. Det sitter en falk. Ja, där är det här. Den är snurrad på huvudet inne. Här sitter en där uppe också. Ja, ett för stycke. Ja, de vill inte bli fotade. Korpar, vad jävla, de är rätt stora nu. Hugin i Mumin. Hullo, hullo. Här har vi en ville. Ja, det här är lite... Eagle. The Eagle. Ja, de stycken. 4-5 stycken här. Ja, den var rätt fet den som satt där nere. Den är stora. Ja. Det är klart. Jag vet inte vad det är för kor eller sådana. Har vi fan en stork just? Två storkar. Ja, en big one. Big one. Ja, det här. Ja, den vågar man inte... Sen har de på postbank. Stork. De bor i alla jävla luftkulparna. Så. De har väl lite mer... Här är några roliga här. Det är ju nog mer. Hollands babbistycke. Det är ju nog mer. Här har vi lite grejer som har Budapest Zoo heter det. Eller det är ett annat. Nej, jag vet inte. Det är på Budapest Zoo. Ja, det är inte där vi är nu, vi är på Island. Detta är lite mindre. Det ligger i Cityparken Zoo. Ja, det? Jag tänkte att vi vill lita. Storka, ska se hur nära den kan komma. Nej, den vågar inte. Kolla. Nu, så här nära har jag aldrig varit en stork. Jo, det har jag. Har du? Det var den som kom av mig, inte om han såg på förut. Vad rör du? Ja, de är rätt stora. Kolla med ringmar. Goddag hästar. Är allt bra med dig? Servus. Det är servus. Lite hästar och rådjur där borta. Ja, Tokyo kan klappa. Man får ju fan, de kan nafsa när man går förbi. Har vi en här? En brunte här. Hallå brunte. Hallå, goddå. Hej då. Här har de stor sån blomsterodning här. Jättefina blommor. De sköter dem väl. Nu
Jag orkar inte gå och filma varenda blomma. Ska vi gå vidare?